är jag som är Alvin Kappling och det här är Viktor Bruno. Och välkommen till How to get bra betyg på 101. Idag ska vår korrespondent Vincent fråga några ungdomar hur mycket de sover och äter till frukost varje dag. Hej, det är jag som är Vincent och jag hade tänkt fråga några ungdomar hur mycket de sover. Häng med! Hej, vad heter du? Jag heter Arvid Jansson. Hur mycket brukar du sova varje natt? Ja, men det brukar bli typ 2 timmar. Visste du att i snitt så behöver varje ungdom 10 timmar varje natt att sova? Nej, vad spelar det för roll? Jag brukar vara vaken ändå och pegg. Tillbaka till studion. Det är väldigt viktigt att sova mycket varje dag. För det är när man sover som all viktig information lagras i hjärnan och all oviktig information raderas. Det är också viktigt att somna och vakna samma tid varje dag. Hur mycket brukar du äta till frukost varje dag? Ja, jävligt mycket alltså. Vad brukar du äta? Ja. Tillbaka till studion. Det är väldigt viktigt att äta ungefär samma tid varje dag och att äta en varierad kost, annars blir du lätt ofokuserad och hungrig. Frukosten är den viktigaste måltiden på dygnet. En bra varierad kost ska vara en macka, ett glas ljus och lite fil och flingor. På samma sätt kan du få i dig tillräckligt mycket näringsämnen för att hålla dig fokuserad till lunch. Nu ska vi prata om minnesstrategier. Vi ska börja med ett exempel på en bra och en dålig minnesstrategi. Det här är en bra minnesstrategi. Och det här är exempel på en dålig minnesstrategi. Du ska tänka på att anteckna i klassrummet så du sedan kan läsa det för du kommer ihåg det bättre. Okej. Du kan också skriva post-it-lappar med ordet på framsidan och svaret på baksidan. Ett annat sätt att komma ihåg är att göra en minnespromenad. I en minnespromenad går du runt i familjär miljö och kopplar olika platser till olika händelser. Denna strategi är bra när du till exempel ska plugga historia. Nu ska vi diskutera om plugg- och lässtrategier. Vi tar dem samtidigt eftersom de är typ samma sak och kommer hand i hand. Det här är ett exempel på en bra pluggstrategi. Det här är ett exempel på en dålig lässtrategi. När du pluggar är det viktigt att anteckna på lektionen så du kan läsa anteckningarna sen. Du ska inte heller ta för många läxor på en gång. Du kan plugga i 20 minuter och sedan ta en paus på 10 minuter för att det ska bli lättare för dig att plugga. Tack för att du har kollat på How to get bra betyg 101. Jag är Albin. Jag är Viktor. Och jag är Vincent. Hej då! Hur vet du det? Det är en bra och dålig minnesstrategi. Kommer du ihåg? Hej. Och det här är ett exempel på en dålig minnesstrategi. Fan Albin. Men Viktor, inte du också. Viktor! Oh my god, Vincent. Oh, look at this shot. Så behöver varje ungdom 10 timmar varje natt att sova. Men det är Albin som sluta. Har du sett det här?